Hej, här står jag i badrummet. Jag håller på att sminka mig. Det är söndag och jag ska om ett litet tag åka till Bromölla och föreläsa för Liberalerna där om liberal feminism och om de jämställdhetsutmaningar som finns idag i Sverige, både på riksplan och kommunalt. Så, smink, snart klart. Vi ses sen. Hej! Hej! Nu är jag klar. Lockat mitt hår lite. Så. Nu ska jag gå till bilen. Jag har på mig min nya ullkappa från H&M. Jag har en lila knytblus. Det är ett svårt ord att säga. Och sen har jag, nu ska vi se om jag kan visa. Boots. Svarta byxor. Svart väska. Och nu måste jag gå till bilen. Jag bor ju i Malmö och jag ska köra till Bromölla nu. Det tar 1 timme, 20 minuter, en halv timme, någonting sånt. Jag har med mig... Åh, nej! Jag glömde mitt kaffe. Jag måste gå tillbaka. Kaffe! Ja, nu har jag mitt kaffe. Nu är jag redo. Nu går jag till bilen och så checkar jag in lite senare. När jag kommit fram helt enkelt. Hej då! Hej! Nu är jag på Kulturpunkten i Bromölla och vi håller på att sätta upp min dator och lite sånt inför min föreläsning. Jag ska vända på kameran så ni får se hur det ser ut här inne. Här har vi lokalen. Vi har liberala ballonger och vi har kakor. Vi har Susanne. Hej. Hej, som är ordförande för Liberalerna i Bromölla. Ja. Och vem är du? En dotter. Vad heter du? Linnea Bäckman. Linnea Bäckman, är du också liberal? Superliberal? Lite liberal. Lite liberal, ja, men det är väl bättre än inget. Och så har vi två glada här borta och förhoppningsvis kommer det fler. Ja, bra. Och här ser ni början på min presentation. Hårda fakta om jämställdhet. Hej! Föreläsningen är över. Det var så kul! Lite läskigt. Det var några i publiken från FI som ställde några tuffa frågor. Men det gick bra ändå tror jag. Två andra lokalföreningar i Skåne har bett mig komma till dem. Jag har redan bokat in ett nytt datum med Klippan. Ja, så det känns jättekul. Jag fick en blomma och en mycket begränsad upplaga av en liberal julkula. Kolla! My God! Så nu ska jag sätta mig i bilen och köra hem till Malmö igen och säga hej till lilla familjen. Ha det fint, vi ses sen, hej!